Han är våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller han och hon står konsekvent. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Säg det försiktigt genom kompetens. Vem? Den som inte dansar nu är våldtäktsman. Varför är det konstigt att alla som inte dansar är våldtäktsmän? Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Jag känner igen ditt stil, jag har sett en för mig. Det börjar redan när jag dansar fram till dörren. Hela komplet gäng av våldtäktsmän som kom till pennan. Klöder i stånd och är batong. Varg eller kortväx, tjock eller ångest, polifaj eller konnex. Angst eller ångest, svår eller komplex. Stå till eller våldtäkt, så dansa. Ganska fin och omtänksam, men sansad stilen våldtäktsman. Ganska fin och omtänksam, men sansad stilen våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Du säger dem jag är folkets vän. Någonting händer, känn det. Ja, du bidrar till konstig stämning. Om du väljer då står still bland alla dina konkurrenter. Jag hoppas att du gör så gott du kan för att minimera risken att bli våldtäktsman. Jag hoppas att du gör så gott du kan. Du vill väl inte lämna stället som en våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Första steget är att ni håller hand. Han verkar premium, verkar omtänksam. Men det blir jobbigt när det kommer fram att han står stilla som en våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän.